بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Allt det som himlarna rymmer och det som jorden bär prisar Gud. Han är den allsmäktige, den vise. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ يُخْرِبُونَ بُيُوتَهُمْ بِأَيْدِيهِمْ وَأَيْدِي الْمُؤْمِنِينَ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ. Det är han som förmådde dem av efterföljarna av äldre tiders uppenbarelser som förnekade sanningen att överge sina hem vid den första stora mönstringen. Ni troende tvivlade på att de skulle ge sig av utan strid, och de trodde att de var väl skyddade mot Guds makt i sina fästen. Men Guds hårda slag drabbade dem från ett håll som de inte hade räknat med, och han injagade sådan skräck i deras hjärtan att de raserade sina hem med egna händer, och de troende rev vad som återstod. Lär av detta, ni som ser klart. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. Om Gud inte hade beslutat att de skulle förvisas skulle han ha låtit ytterligare lidande drabba dem i denna värld, men i det kommande livet väntar dem eldens straff. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ شَاقُّوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَمَنْ يُشَاقِّ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. Eftersom de satte sig upp mot Gud och hans sändebud, och den som sätter sig upp emot Gud skall få erfara att Gud straffar med stränghet. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. När ni troende högg ned deras palmer eller lät dem stå, skedde allt enligt Guds vilja, och för att förnedra dem som hade förhärdat sig i olydnad och trots. وَمَا أَفَاءَ اللَّهُ عَلَىٰ رَسُولِهِ مِنْهُمْ فَمَا أَوْجَفْتُمْ عَلَيْهِ مِنْ خَيْلٍ وَلَا رِكَابٍ وَلَكِنَّ اللَّهَ يُسَلِّطُ رُسُلَهُ عَلَىٰ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Glöm inte att ni varken har behövt sporra häst eller kamel för att vinna det byte som ni tog från fienden och som Gud har överlämnat till sitt sändebud. Gud lägger makten över dem han vill i sina sändebuds händer. Gud är allsmäktig. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
إليكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Det som Gud anvisar sitt sändebud av det byte som tagits utan krig av städernas folk tillhör Gud och sändebudet, hans närmaste, de faderlösa och de behövande och vandringsmannen. Det får inte bli en handelsvara som cirkulerar mellan dem av er som lever i välstånd. Tag alltså emot vad hans sändebud ger er av detta, och avstå villigt från det som han nekar er, och frukta Gud. Gud straffar med stränghet. لِلْفُقَرَاءِ الْمُهَاجِرِينَ الَّذِينَ أُخْرِجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَأَمْوَالِهِمْ يَبْتَغُونَ فَضْلًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ وَرِضْوَانًا وَيَنْصُرُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ هُمُ الصَّادِقُونَ. Bland dem som skall få del av bytet är de fattiga och utvandrarna som tvingats att lämna sina hem och sin egendom och överge ondskans rike för att söka Guds nåd och hans välbehag och som ger sina bidrag i kampen för Guds och hans sändebuds sak. Det är de som har en sann och uppriktig tro. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Till dem hör också de som var bofasta i staden och antog tron före utvandrarnas ankomst, och som med kärlek bemötte alla som sökte tillflykt hos dem och inte missunnade dem vad de fick ta emot, utan tvärtom gav dem företräde trots att de själva måste göra uppoffringar. De som värjer sig för girighetens frestelser, dem skall det gå väl i händer. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. De som kommer efter dem ber: Herre, ge oss din förlåtelse och förlåt våra bröder som gått före oss i tron, och låt inte ovilja mot någon troende bli kvar i våra hjärtan. Herre, du ömmar full av barmhärtighet för dina tjänare. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم
وَإِن قُوتِلْتُمْ لَنَنصُرَنَّكُمْ وَاللَّهُ يَشْهَدُ إِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Har du inte insett vad hycklarna säger till sina bröder, dem bland efterföljarna av äldre tiders uppenbarelser som förnekar sanningen? Om ni blir bortdrivna lovar vi att lämna staden med er, och vi kommer aldrig att följa någon som vill gå hårt fram mot er, och om ni blir angripna skall vi helt säkert stå på er sida. Men Gud vittnar att de ljuger. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. Om förnekarna drivs bort kommer hycklarna med säkerhet inte att gå med dem. Och om de angrips kommer hycklarna inte att sluta upp vid deras sida. Men kommer de ändå till deras hjälp, gör de snart helt om och flyr, och så blir förnekarna till sist ensamma. لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَهْبَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. Ja, de hyser långt större fruktan för er troende än för Gud. De är nämligen människor som alls ingenting förstår. لَا يُقَاتِلُونَكُمْ جَمِيعًا إِلَّا فِي قُرًى مُحَصَّنَةٍ أَوْ مِنْ وَرَاءِ جُدُرٍ بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. De kommer aldrig att kämpa i samlad trupp mot er om det inte sker från ställningar i befästa städer eller bakom murar. Inbördes är de hetska fiender. Det är lätt att tro att de håller samman, men i sitt inre är de splittrade, utom i sitt hat mot de troende. De är människor som inte använder sitt förstånd. كَمَثَلِ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ قَرِيبًا ذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ ذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Liksom de som en kort tid före dem fick känna på de onda följderna av sina handlingar måste de utstå svåra lidanden också i nästa liv. كَمَثَلِ الشَّيْطَانِ إِذْ قَالَ لِلْإِنْسَانِ اكْفُرْ فَلَمَّا كَفَرَ قَالَ إِنِّي بَرِيءٌ مِّنْكَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ رَبَّ الْعَالَمِينَ. Se hur djävulen beter sig. Först säger han till människan: förneka sanningen, och när hon förnekar sanningen säger han: jag är inte ansvarig för dig, jag fruktar Gud, världarnas herre. فَكَانَ عَاقِبَتَهُمَا أَنَّهُمَا فِي النَّارِ خَالِدَيْنِ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ. Och slutet för båda är elden, där de skall förbli till evig tid. Sådan är syndarnas lön. Ja, ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullaha إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. Troende,
Frukta Gud och tänk på vad ni sänder framför er var och en till morgondagen. Ja, frukta Gud. Han är väl underrättad om vad ni gör. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Var inte som de som glömmer Gud och som han låter glömma själens välfärd. Det är de som har förhärdat sig i synd och trots. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. De som har elden till arvedel kan inte jämföras med dem som ärver paradiset. Paradisets arvtagare är de som har vunnit den stora segern. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Om vi hade uppenbarat denna Koran för ett berg, skulle du helt säkert ha sett det rämna av fruktan för Gud. Sådana liknelser framställer vi för människorna för att stämma dem till eftertanke. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Han är Gud, ingen gudom finns utom han. Han känner allt det som är dolt för människor, liksom det som de kan bevittna. Han, den nåderike, den barmhärtige. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Han är Gud, ingen gudom finns utom han, konungen, den helige, han som skänker fred, han som väcker och vidmakthåller tron, han som vakar över uppenbarelsen, den mäktige, han som betvingar och återupprättar, han vars storhet ingen kan fatta. Stor är Gud i sin härlighet, fjärran från allt som människor vill sätta vid hans sida. Han är Gud, skaparen, som är upphovet till allt och som ger allt dess slutliga form. Hans är fullkomlighetens sköna namn. Allt och alla i himlarna och på jorden prisar honom. Han är den allsmäktige, den vise.